presenteras i samarbete med Folksam, Gullmyra Hinder. Hej på er, välkomna. Nu har vi samlats här på Upprätta Gård i Vallentuna. Och vi ska ju då träna här idag och imorgon. Och nu börjar det närma sig. Nu är det bara 3 veckor kvar till ni ska debutera 1.20. Så att nu har vi den här träningen, de här 2 träningstillfällena och någon träning till och sen är det dags. Vi kommer hoppa. Vi börjar borta hörnet. Hoppa, lägga en volt. Hoppa över nästa, lägga en volt, hoppa. Och det är på rakt spår. Och sen har vi som ett S här, mitt i. Så vi kommer komma åt båda hållen, hoppa. Lägga volt, hoppa. Lägga volt åt andra hållet och hoppa. Så att det blir hela tiden kontroll, kontroll. Få balans på hästarna. Få kontroll på dem överhuvudtaget. I mellanhindren och se till att ni rider dem. Om vi tar problemen som kommer dyka upp här idag. Så kommer det vara att ni kommer få hästarna väldigt lydiga till att börja med. Otroligt lydiga på allt ni kommer att göra med dem. Ni kommer landa, de kommer få sin volt, de kommer att acceptera att de måste jobba. Marcus tycker nu att ryttarna har kommit så långt i arbetet med sina hästar att han sa åt dem att rida fram självständigt. Men han gav dock lite instruktioner om en del sidförande övningar såsom öppna och sluta. Efter lite framhoppning på enkelhinder var det dags för första riktiga hoppövningen. Kommer hoppa plankan. Fånga upp dem här. Lägg en volt till höger. Hoppa över oxen. Se till att ni har lite galopp på dem. Landa. Lägg en volt till höger. Och gå på den vit, svart, gul, röda där nere. Gå ut i högervarvet. Se till att ni har hela tiden galopp i den här volten. Landa, samla ihop dem, in i tygel, in i skänkel, lite sluta form på med galoppen, så ni har lite tryck på dem ur svängen. Snyggt, håll igång nu, titta vart den ska, låt den inte tjafsa med dig, den ska bara runt. Oxen var bättre än den sista, var lite stressad där nu också. Ja, kom igen, galopp. Bombyte. Såja. Om hästen hoppar över, då följer du bara med. Så, snyggt. Klappa den. Nej. Ja, kom igen. Häng med. Visa den vart den ska och rid. Titta. Ja då. Wow, håll dig kvar. Måste vara lite mer. Våga rida på lite tuffare. Låt den ta lite mer initiativ också. Hoppa av. Så ja, snyggt. Det är en häst som vill. Och du säger nej, nej, nej. Där ja. Bra. Då hoppar den. Titta. Rätt. Bara du. Känner du där när du har lite flyt eller gungar på lite mera? Hur mycket enklare det blir när du sätter dig lite under tempo och är lite så, du rår inte riktigt på om det. Känner du det? Klappa den. Var helt okej, lite studsigt, lite vingligt och så, men övningen kom du igenom. Nu har vi kommit till andra hoppövningen som är väldigt liknande den första. Men här är hinderna vinklade mot varandra så att allting ska även hoppas på lite böjt spår. Här krävs det lite mer precision av ryttarna. Vi ska fortsätta här nu. I höger varv hoppar vi över det blåvita.
landar, vänster, volt, hoppar över den här murdelen, högervolt, hoppar över den här orange svarta där uppe och går ut i högervarv. Här gäller det nu att ni verkligen håller igång dem i svängarna, så nu är det på böjt spår alltihopa. Om vi tittar på spåren, här har vi velat trycka av det. Det hade inte varit något problem egentligen. Vi måste ha mer tryck i svängen. Eftersom du går in i svängen, du förlorar lite tempo, du förlorar lite tryck på det. Och det är lite det du måste träna på här och på. Hade du varit med att ett galopp från tidigare, hade det inte varit något problem. Kör på igen. Kom igen! Det där var väl helt okej. Han skulle bara varit lite mer uppmärksam på vart ni skulle. Och lite mer snabbtänkt. Ja då. Kom igen här nu. Rid och driv. Bra! Klappare! Snyggt, du tog ett avstånd, du bestämde dig, helt okej. Ja då, klappare. Ena var lite framåt, andra var tillbaka. Men du bestämde för vad du skulle göra. Och då är det helt okej. Snyggt. Tänk på att du får fram handen. Över hindret. Rätt. Fram med handen. Så att du inte lyfter över den. Där ja, så. Snyggt från. Snygg ridning fram till hindret också. Ja, då bara du bestämmer sig helt okej. Sen är det ta situationen som den kommer. Rätt. Och sväng. Snyggt. Ja då, klappa. Helt okej hela vägen igenom. Hade ett tryck på den, hade en galopp. Hade också en plan. Ja, snyggt. Håll ihop på ben. Så ja. Och nu fångar upp igen. Du vet inte om du ska ha tätt hinder till. Sen avslutades hopppasset med att Marcus satte ihop en hel bana utav de här övningarna. Vilket visade sig inte vara helt enkelt. 17,5 meter mellan de här två. Rak linje. 17,5 meter rak linje ner. Runt ner på den blå vita. Gungar upp här på murdelarna. På lite båge. Beroende då på vart ni går. Ni kan ju få upp till säkert 6 galoppsprång här. Det är 4 galoppsprång. Kan också acceptera att ni tar 5 galoppsprång. Då ska det vara 5 där. 5 där. Eller 4 där. 4 där. Efter den här orangea sen. Svänger vi vänster. Med tur att väggen är där så ni kan svänga. Och sen ner då över vattnet. Ja då, sådana här klappare. Helt okej var det där. Han kom inte riktigt upp i luften. Var lite vingligt här också. Stod emot, väntade på de här volterna. En, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kom igen, fortsätt. En, två, tre, fyra. Klappa den där.
Du måste vara med också med handen och visa en, för han tror att han ska lägga de här volterna hela tiden. Snyggt, klappar här. Ska göra om en runda till sen. När vi nu har börjat komma in i banan här så har vi fått lite problem. Och hästarna ser så väldigt lydiga ut, men det blir lite bristande hoppning då när det blir en hel bana. Vad tänker du ge dem för instruktioner för att lösa den här situationen helt enkelt? Ja, det vi måste se framförallt är att de också eller ryttarna förstår att de har fått hästarna så här lydiga. Det är oftast där problemet är, att nu samlar de sig direkt när du landar, du har kontroll på dem. Och det är de inte riktigt vana vid. Så nu gäller det att landa och få fram dem igen. Så de har en galopp direkt efteråt, hindret, och kunna styra på framförallt nästa hinder. Så att det inte blir vingligt. De tror att de ska lägga en volt eller de tror att de ska göra någonting. Hästarna vet inte ett dugg vart de ska. Det är ryttarna som måste verkligen tala om för dem före hindret, efter hindret, vart de ska. Kontroll. Skulle bara varit lite mer bestämd. Fortsatt bara. Landa direkt, titta, visa att vägen hoppar ju. Men även där, det gäller ju här nu att kunna komma ifrån att ni inte ska lägga de här volterna, att ni inte har så bra kontroll på dem. Ni har ju otroligt bra kontroll på hästen. Det är som en jävla pingpongboll. Ja, men det kommer du aldrig komma undan med henne nu längre. Kanske om ett par år. Oj, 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 snyggt. Bra! Tufft ridet där! Tobias, lugnt och sansat, bra kontroll på den också. Visa det framförallt vägen. Ta lite lugnt. Och sparka på, sparka på. Och visa den vägen här nu. Snyggt, visa vägen. Nu, fram med handen ordentligt. Ja, där fanns det verkligen ingen distans. Då är ridet här egentligen riktigt bra. Kom lite konstigt på den här linjen. Men den här knockren. Och där nere fanns det verkligen ingenting att rida på. Gör något. Ja då, klappa. Måste se till att göra någonting i de där situationerna. När du kommer så lite mitt emellan. Om vi slutför, eller sammanfattar det här som har varit, så var det lite det vi pratade om innan. Att de kommer få väldigt lydiga hästar. De kommer få lite problem på banan. De gjorde det jättebra, övningarna. Sen när vi gick över på banhoppning så hade de hästarna alldeles för lydiga för att kunna få ett flyt på det hela.
I nästa avsnitt av Team Hipson ska vi se ryttarna hoppa en hel bana. Här kommer hinderhöjden att höjas upp mot 1,20 för att Marcus ska kunna göra en bedömning på att de verkligen är redo för sin debut på den nivån. Och sen såg vi lite problem här idag som vi hoppas att de kan reda ut till morgondagen och nästa avsnitt.